Tillsammans med Lunds universitet tog STIL fram en rapport om den så kallade expertmetoden som har använts för att uppskatta fusket inom assistansen. Du skrev en bra artikel som hänvisade till den rapporten. Ja, det är ju den här Niklas Altermark som har ifrågasatt användandet av expertmetoden som ett sätt att försöka påskina väldigt stort utbrett fusk inom assistans. Och det menar jag att det ska de inte i fortsättningen kunna komma undan med. Därför att den här rapporten som ni och Lunds universitet har tagit fram, den är så väldigt tydlig med att den har använt expertmetoden på ett felaktigt sätt. Och de slutsatser som har dragits, där flera debattörer och även politiker har använt siffror som flera miljarder. Jag har till och med vid något tillfälle hört att fusket skulle handla om 10 miljarder per år. De är tagna ur luften. Det finns ingen som helst vetenskaplig grund för att använda sådana siffror. Och det är så olyckligt att man använder sådana där. Därför att det gör man ju bara i syftet att den allmänna opinionen ska säga: oj då, är det så mycket fusk? Ja, då måste vi dra ner. Och så ska man ifrågasätta rättigheterna enligt lagstiftningen därför att det finns kriminella eller det finns fuskare eller det finns bolag som gör massa stora vinster och sådär. Och det kan jag väl säga att som väljare så skulle jag också vara mottaglig för det argumentet om det stämmer. Jag vill ju inte att våra skattepengar ska gå till fel saker. De ska ju gå till människor som behöver det. Det är klart. Men när nu rapporten så tydligt visar att det faktiskt inte förhåller sig så. Det finns inga, det finns ingenting som tyder på att expertmetoderna används på ett riktigt sätt. Då måste ju de som påstår att fusket är så utbrett låta bli att använda sådana siffror i fortsättning. Ja. Så att jag, min artikel utgick ju just ifrån det att sluta ljug om fusket inom assistansen. Det finns ett fusk. Vi ska inte låtsas som att det inte finns. Nej. Därför att det finns exempel och det finns kriminella som har varit inne i branschen och det finns de som har försökt att tillskansa sig pengar som de inte haft rätt till. Och, så. Och det finns inom alla försäkringssystem. Det finns inom sjukförsäkringen, det finns inom arbetslöshetsförsäkringen, det finns inom föräldraförsäkringen. Överallt så finns det några få som försöker och för sin egen räkning tillskansa sig fördelar som de inte har rätt till. Ja. Och det kan ingen av oss eller någon annan tycka är bra. Nej. Självklart ska de ställas till svars. Ja. Men att påstå att de är i en sån omfattning så att hela assistansen ska ifrågasättas, det är ohederligt. Då går vi vidare. Ja. Forskarna visade att metoden tidigare bara har använts i naturvetenskapliga sammanhang. Hur seriöst är det att till exempel Ann-Marie Begler på Försäkringskassan att hänvisa till expertmetoden och hävda att fusket uppgår till 5-10%? Ja, det var ju precis som vi sa, att det är inte seriöst alls. Mm. Och jag kan tillägga där att Försäkringskassan är ju faktiskt en institution som vi har byggt upp i vårt land för att vara ett stöd för medborgare. Ja. Från början var det ju tänkt så, att här har vi en statlig myndighet som ser till att människor får rätt ersättning när de behöver det. Som att människor får stöd för att komma tillbaka till arbete vid sjukdom och annat. Ja. Och jag känner väldigt många som idag är rädda för Försäkringskassan. Ja. Som liksom blir oroliga så fort Försäkringskassan nämns överhuvudtaget. Ja. Till exempel så tänker man att en kontakt med Försäkringskassan aldrig leder till något gott. Jag hör många som säger det. Att helst så vill de aldrig veta av Försäkringskassan. Mm. Därför att så fort de får kontakt med Försäkringskassan så är de oroliga att det ska bli försämringar. Och hur har det blivit så? Ja. Hur har vi fått en försäkringskassa som av många medborgare uppfattas som en motståndare? Som någon som man ska vara rädd för eller som man måste kämpa emot? Det undrar jag mig. Ja, det, någonstans gick det fel. Ja. Och vi måste väl börja fråga oss om vi inte ska ha en försäkringskassa som är medborgarnas stöd och hjälp i olika skeden av livet istället. Ja. Men då måste nog Ann-Marie Begler ändra sig väldigt mycket eller bytas ut skulle jag vilja säga. Okay. För hennes attityd är ju mera av att medborgarna ska vara tacksamma för det lilla de får. Det känns så.